allesammans, för ett par månader sedan så satt jag och scrollade igenom YouTube och såg allt drama som har uppstått och alla bråk och alla som kastar skit på varandra. Och jag har varit så jävla trött, för jag har varit så trött på att med den makten folk har, med typ 100 000 visningar och 100 000 prenumeranter eller 10 000, alltså små YouTube drama bråk fick ändå följare att göra så mycket saker. Det blir liksom nätmobbning, näthat. Och jag förstår bara inte varför man som en YouTuber som har påverkan på en sån stor målgrupp väljer att lägga ner tid på drama. Därför så lärde jag precis känna Liban. Jag lärde känna Liban på ett event, ett YouTube-event för små YouTubers, där vi lärde känna varandra och blev bättre vänner helt enkelt. Och då frågade jag honom om han skulle vilja göra den här videon med mig, som ni ser på rubriken. Så, för några månader sedan så var jag och Liban och testade oss och kollade om det gick för oss att donera blod, vilket det gjorde. Och jag tycker helt enkelt att det är skitviktigt att faktiskt göra någonting sånt här. Jag vill bara att ni ska kolla på den här videon, jag vill att ni ska njuta och jag vill att ni ska bli påverkade. Jag vill att ni ska tänka över, varför har ni aldrig donerat blod förut? Varför har inte de flesta gjort det? Är det på grund av att ni är rädda? Och så vidare. Så nu så tar jag er till min upplevelse. Jag är sjukt nålrädd, men här vill jag bara bevisa för er att trots att man är nålrädd så ska vad som helst gå. Och det går verkligen jättesnabbt. Och ni ska helt enkelt få se på videon hur det gick och min upplevelse och så. Så varsågod och kolla. Jag hoppas att ni kommer tycka om videon. Idag ska jag alltså ge nästan en halv liter av mitt egna blod. Och det viktiga med det här är att man gör inte det bara för att det är kul, man gör för att det är viktigt. Jag gör den här videon för att jag vill att så många som möjligt av er som är över 18 kollar på det här och tänker att om ni är fullt friska, varför vill ni inte ge blod? Du kan alltså fortfarande inte göra konstgjort blod. Därför är det svårare att till exempel få tag på blod. Då det behövs vid olyckor, det behövs vid förlossningar, det behövs vid blodförlust, vid operationer eller cancerbehandlingar. Tänk hur många som skulle dött om ingen donerade blod idag. Därför tycker jag att det är så viktigt att så många som möjligt gör det här tillsammans. För att vi bryr oss om varandra, för att vi vill hjälpa varandra, för att vi tycker att livet är något viktigt som man borde prioritera. Och har man chans att ge någonting av sig själv till någon annan för att den ska överleva, så ska man absolut göra det. Så nu är jag faktiskt försenad. Jag skulle tagit det här tåget nu för att åka till Odenplan och möta Liban. Vi ska alltså till blodcentralen i Odenplan och donera, och jag ska leta efter någon som heter Bibi som kommer kunna svara på alla era frågor eftersom att hon är sjuksköterska på blodcentralen. Så kom, så går vi dit. Oh my god, han är så loss. Han ser inte ens mig. What's up, blood? Hej, ja, det är bra, själv? Det är fint, det är fint. Okej. Nu har jag träffat min, hur sa man bror på somaliska? Walale. Oh my god, oh, är du nervös? Alltså nej. Alltså jag berättar ju till dig, ifall vi dör nu så dör vi ändå så här för en god sak, för en god orsak. Så vi har donerat blod och kanske rädda liv. Så jag är redo att dö. Ja, jag är redo att dö. Rest in peace, okay. Oh my god. Ifall det inte kommer upp någon video på några veckor så vet ni att vi båda har dött för att vi donerat blod. Okej, vi är framme utanför blodcentralen där vi ska donera blod. Och alltså jag tänker så här, ifall vi dör nu så dör vi ändå så här för en god orsak. Så vi gör något bra helt enkelt. Men nu ska vi in hit. Jag tror vi kommer få vänta ganska länge. Oh my god. Kolla vad cool tangentbord de har. What? Vad gör du? Jag vet inte vad formatet är. Oj, jag lyssnar för fan på musik. Okej, jag sitter och så här fyller i lite uppgifter här angående den här blodgivningen. Jaha. Alltså, det är snällt att donera blod.
Men att bjuda så här mycket på så här mycket fika, det är helt sjukt. Kolla, de har liksom, de har juice, de har bubbelvatten, de har croissanter och muffins och kakor. Ekologiskt uppsatt. Ja, oh my god. De har knäckebröd, skorpor. Gud vad mycket de har, det är helt sjukt. Vad är det för någonting? Någon paj liknande. Hembakad mandelkaka med hallonglasyr. Det är viktigt att man äter bra, både innan och efter man har gett blod, för att det tar ju så mycket. Vi ska äta lite nu och sen så ska de hämta upp oss och så ska vi ge blod. Vänster, den här vänster. Okej, okay. Ja, men då tar jag vänster arm. Det är för att kärlen, de vidgar sig lite när de känner värme. De är mer, bättre flöde. Ja. Vad var du för blodgrupp, Liban? Det är hemligt. Vad var jag? B plus. B plus. Vi är både plus. Ja. Vi är positiva. Men jag är A. Du är B. Du ska sprita här först. Du ska vara helt och hållet rent där. Så nu. Du har en liten våg bredvid dig. Som påsen kommer ligga på. Så när den... Nu ska jag registrera påsarna som kommer ligga på den där. Och så väger den här medan den vaggar också. Så att blodet inte ska levra sig då. Det är bara en påse vi ska fylla då. Det är 4 stycken påsar men bara en vi fyller. De andra ska filtreras och delas upp sen på labbet. Okej. Sänker vi ner den. Oj. Ska vi se, då ska du ha helt torta. Det känner du, du svalkar inte längre när jag håller på och fläktar så här. Ja, jag känner ingenting. Nej, då har du dunstat spriten. Så nu kommer jag dra åt där. Ska jag säga till när jag sticker? Eller innan jag sticker? Åh gud, jag vet verkligen inte. Jag är en sån här som var nålrädd och jag vet inte om jag fortfarande är det. Jag vet inte riktigt... Ska jag inte göra det då? Ja, det är bara kör. Är du beredd? Ja, jag är beredd. Jag vet inte riktigt... Så, nu är den inne. Det var en väldigt tjock nål. Ja, det är ganska tjock. Är det typ samma tjocklek på nålen som det var när vi tog prov? Pimmen inne. Den här är lite större. Den är lite... Okej. Jag tänker inte visa den. Behöver du titta? Okej. Jenny ska säga till när hon stoppar in nålen i mig. Kolla in på nålen. Jag bara där. Ja. Wow. Själva sticket känns ju, men sen ska det inte göra ont efter det. Det är klart att det känns att det sitter någonting där, men det ska inte göra ont. Så du säger till om det skulle göra ont. Okej. Men nu sitter den där. Hur känns det? Det känns som att det drar lite. Jag känner verkligen hur det sugs ut ur mig typ. Eller överdriver jag nu? Jag tror man känner efter mer första gången man gör det. Sen tänker man inte på det. Men vi provar att se. Det ska bara inte göra ont. Okej, nej. Det gör inte ont. Men det känns bara som att jag känner hur någonting lämnar min kropp. Okej. Jag tror du överanalyserar. Ja, jag tror också det. Men, bra. Men nu rinner det på jättefint. Jag har tagit prover. Tog jag från lilla påsen här bredvid. Ja. Så det tar man ju alltid. Ska kolla ett blodvärde och se vad det ligger på idag. Okej. Okay. Och så ska vi kolla, eller jag har tagit virustester också. Virustester. Man ska se. Ja. Får en kallelse nästa gång, du vet att det är okej. Okej, ja. En karta med järntabletter, 20 stycken. Man förlorar väldigt, ganska mycket järn vid en blodgivning. Så de här tabletterna ska täcka upp för det. De är ganska starka. Okej. Men försök få i det alla. Man kan få lite biverkningar av dem. Okej. Främst från magen. Man kan bli lite lös eller lite hård i magen. Okej. Så
Ja, så du behöver inte vara orolig om det skulle vara så. Då är det troligtvis hjärntabletterna som spökar. Okej. Då kan man ta dem varannan eller var tredje dag istället. Glesa ut lite. Mm-hmm. Så du inte får samma påverkan på magen. Så prova dem. Vi har en annan sort också, men i första hand så brukar vi lämna ut dem. Spelar det någon roll om man gör, om man tar dem på dagen eller kvällen? Eller? Ja. Vi är nöjda om du tar dem. Okej, okay, okej. Okay. Ja, överhuvudtaget. Okay. Överhuvudtaget. Det är många som glömmer att ta dem. Mm. Så nu har vi... Timers. Ta dem bara. Ah, ja, okej. Okay. Coolt. Va, är det nästan klart eller? Ja. Nej! Det här. 400 ml har kommit. Okej. 450 ska vi upp i, som det står där. Mm. Här är själva flödet per minut då, 45 ml, 50 ml okay. per minut. Och så här många minuter har det gått. Okej. Okay. Det här är så himla intressant. Jag trodde ju verkligen att jag var en sån som svimmade av blod. Okej. Okay. Jag trodde verkligen att jag var det. Men ja, det här gick ju bättre än vad jag förväntade mig. Okay. Om du inte lämnar dem. Absolut. När jag har stuckit. Så. Och så tar jag ut den. Så. Är det okej? Ja. Och nu försvinner nålen. Det kändes. Får jag se på nålen? Hur jag ser ut? Ja. Men det känns bra. Det känns jättebra. Tycker du jag gjorde bra ifrån mig? Bra ifrån. Okej. Det tycker jag också. Exemplariskt. Ingen farligt. Hur tyckte du det gick, Liban? Alltså, de tog mitt blod. Va? De tog mitt blod. Vampyrer alltså. Kolla. Nej, det gick fett bra. Det gick riktigt bra. Det var... Alltså, det var sprutan var väldigt tjock. Uh-huh. Det där jag tänkte mest på. Alltså, den var väldigt tjock. Men annars gick det, det gick toppen. Och det är kul att vi kan bidra med någonting. Skulle du kunna tänka dig att göra det igen? Ja, jag sa ju till henne att jag kommer nästa vecka, men hon lät mig inte. Tydligen så får man bara komma... Hur ofta får man ge blod? Män får ge 4 gånger per år och kvinnor 3 gånger. Okej, okay. Så 4 gånger per år får jag komma och du får komma 3 gånger per år. Ja. Men kände inte du? Jag kände ju att det kändes som att... Någonting lämnade min kropp. Alltså det kändes som att blodet sögs ut. Verkligen. Det var ju typ det som hände. Alltså det var ju det som hände. Blodet sögs ut. Alltså det kändes som att det var så fett högt tryck. Det var något som bara tryckte här. Men det kändes bra. Du gillade känslan. Jag är ganska nålrädd av mig. Och jag trodde jag skulle svimma när jag såg mitt egna blod. Och nålen. Men nej, det gick fan ganska bra. Men det gick snabbt, jag ville typ att vi skulle sitta här en timme. Vi blev alltså klara på mindre än 10 minuter. Vi får inte röra på oss nu. Ja. Så vi kommer ju säkert vara här en timme ändå. Ja, för vi ska fika igen. Inte att vi behöver. Jo, de sa att vi behöver det. Alltså, jag känner inte att jag behöver fika, men jag vill ha fika. Men fattar du ändå så här att ditt blod, det kommer alltså hamna i någon annan människa. Det har gått 2 timmar och vi sitter fortfarande kvar här. De håller oss fånga för att ta allt vårt blod. Och nej, jag skojar bara. Vi har fått små söta så här pins. Pims. Pims. Vad är det bästa med hallonbåtarna? Att de backar mig genom allt. Allt. Shout out till er och glöm inte att följa Libans kanal. Vi måste ligga här och vila våra armar. Vi har gjort det nu i cirka 10 20 minuter? Nej, ja, 20. 15. Vi fick järntabletter för att järn finns i blodet. Och det kommer återställa mig. Och Liban. Jo, jag är ganska nojig för jag har ju träning imorgon. Och så har vi ett uppträdande nästa vecka. Så förhoppningsvis har jag hunnit återhämta mig riktigt bra. Jag väntar på att Liban ska ställa sig upp. Jag väntar på att du ska ställa dig upp. Vi vill inte lämna det här stället. Fett chill alltså. Ja. Ja, hur är det med dig? Det är fett bra. Det är ett blod. Jag känner mig som en bra människa. Äntligen. Det känns bra. Alltså, det känns som att man gör någonting rätt. Kan vi bara skratta åt Libans tröja han har på sig idag? Hardcore. Nu ska vi äta lite mer för att återställa våra kroppar. Så
Så innan man går så får man alltså en gåva för att man är så snäll och donerar blod. Och det ser så iskallt ut. Här är några alternativ. Och där tog batteriet slut på min kamera. Och jag vet, alltså jag vet inte hur jag tänkte. Den var faktiskt fulladdad när jag kom, men jag filmade så sjukt mycket. Hur som helst, jag visade ju precis vad man fick. Och det var inte bara det man fick. Man kan välja trisslotter, man kan välja böcker, man kan välja typ filtar. Och som ni såg där så var det tallrikar, muggar. Alltså det finns väldigt mycket man kan välja på som man kan få i gengäld. Dessutom så får ju du fika hur mycket du vill, eftersom att kroppen behöver fika och äta både innan och efter du har donerat blod. Så det är sjukt nice. Och jag hoppas inte liksom att ni tror att man bara är där bara för att få presenter eller att få liksom äta mat gratis och sånt. Men att det är väl det minsta man kan göra, som att man ger en sån stor mängd av sitt blod. Men fortfarande så tycker jag att det är en självklarhet att alltid hjälpa sina medmänniskor. Så vad tyckte ni om videon? Beskriv gärna. Och jag vet att många av er som följer mig, ni är under 18. Men ni som faktiskt kollar på det här och är över 18, fråga er själva, varför donerar inte ni? Och jag förstår för er som är sjuka, som inte kan donera. Men det är just därför till er som vi donerar. Det är just därför du som är sjuk eller har någon kronisk sjukdom eller någonting som kollar på det här. Jag gör det här för dig. Och jag gör för att jag vill att du ska leva. Jag vill att du ska leva ditt liv fullt ut och jag vill att du ska njuta av livet. Jag vill veta att jag kan rädda liv. 3 veckor efter att jag donerade blod så fick jag ett sms där det stod att mitt blod har nu använts. Och jag vet ju inte, man får inte veta till vem, man får inte veta i vilket syfte eller någonting, vilket är ganska synd. Men det är bättre än ingenting, jag hjälper i alla fall någon och det är poängen med det här. Dessutom vill jag också ta upp att det bra med det här, det är att blod, det har ju samma färg. Vem vet vem som får det här blodet? Du som får det här blodet, du kommer inte veta vilken hudfärg personen som donerade blodet gav dig. Och med det vill jag säga bara att det är så viktigt att tänka på att alla vi har olika hudfärger. Men kom ihåg att under huden så har blodet samma färg. Vi har samma färg på insidan. Så du som har fått det här blodet, det spelar ingen roll vem du har fått det ifrån. Men du ska vara tacksam över att du har fått det. Så med det sagt så vill jag bara säga tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. I love you, I love you, I love you. Baby, let's get lost. You don't need to call into work 'cause you the boss. For real, want you to show me how you feel. I consider myself lucky, that's a big deal. Why?